Det här är Sveriges Television som sänder live nerifrån avspärrningarna i Ösle. Det är ångest och dramatik i luften. Det vi vet, det var att Ösleborna blev sjuka. Inga friska har hittats och det finns inget botemedel. Det enda vi kan göra nu, det är att hålla tummarna. Byn Ösele i Norrlands inland drabbades för en tid sedan av en mystisk sjukdom. Det lär inte vara någon vanlig influensa! Med hjälp av en insatsstyrka kunde man snabbt konstatera vad det var. De har blivit zombifierade. Ett elektriskt staket och en grind håller smittan isolerad. Batteriet som förser det med el tar ibland slut och måste bytas innan grindarna öppnas. Men det är något fel med grinden! Ett botemedel för att rädda Öseleborna måste tas fram snarast. Samtidigt sprider sig oron i landet. Vi måste göra allt för att hitta ett botemedel. Hur ska vi annars kunna rädda Öseleborna? Kära medborgare, jag vill att alla ska hålla sig lugna. Allt är under kontroll. Det sämsta vi kan göra nu är att drabbas av panik. Vi har de bästa på plats så ni kan känna er lugna och trygga. Vi lägger alla resurser för att hjälpa Öseleborna. Menar du verkligen att en grupp barn ska kunna rädda oss? Det som måste prioriteras nu är att ta prover för att få fram ett botemedel. Och så måste batteribytet effektiviseras. Sen är jag fortfarande väldigt intresserad av det där låsta rummet som inte lyckades ta oss in i förra gången. Frågan är bara vilka av mina specialutbildade som passar för uppdragen den här gången. En bra grupp. En mycket bra grupp. De här kommer jobba bra tillsammans. Nu måste ni in i området igen. Och som ni vet så är det zombies ni kommer stå öga mot öga med. Jag vill att Wilhelmina, Raja och Signe kom in i uppdragstältet, tack. Som ni vet har Öseleborna drabbats utav zombifiering. Vi måste ta fram ett botemedel. Och därför krävs det att vi tar reda på hur det sprids. Vad vi har gjort är att utveckla blodpuddingsbollar som ni kan använda er av när zombierna kommer för nära. För vad vi vet så älskar zombier blod. Och nu till dagens uppdrag. Vi misstänker att smittan kan vara luftburen. Så jag vill att ni ska ta luftprov inne i zonen. Batteriet måste även bytas och för att ni ska bli snabbare på bytet så vill jag att ni mäter batteriet så att vi kan bygga en kopia av det. Dessutom, i förra uppdraget så var det ett låst rum vi inte kom in i. Jag vill att ni tar er in i det, sätter upp kameror och tar reda på vad det är för slags rum. Utrustningen finns i väskorna. Lycka till! Batterien är med, alla tre hoppas jag. Japp. Det måste vara till luftprovet. Instruktionsbok, check. Blodpuddingsbollar, check här. Jag kommer aldrig blanda bort den här lukten. Klar. Då går vi.
Ni kommer nu att få ta ett gurgel. Det är ett motgift som fungerar bäst på barn. Och med hjälp av det så kommer ni inte att dofta människa. Vilket innebär att ni till viss del är kamouflerade och zombierna kommer att få svårare att upptäcka er. Men tänk på att ni ändå kan bli smittade av dem. Så håll avstånd. Och så en sak till. Motgiftet fungerar bara under 30 minuter. Så ni måste vara ute till dess. Annars kan jag inte garantera er säkerhet. Gruppmedlemmarnas egenskaper. Signe, stark, tuff och uppfinningsrik. Raja, smart, noggrann och mycket nyfiken. Wilhelmina, otroligt smidig, modig och väldigt envis. Kom igen, Wilhelmina, snabbare, snabbare. Vi har bråttom. Vi kan inte skjuta bakom trädet här. Bra. Vi måste gömma oss. Kartan. Vi måste åka till torget. Det är två stycken som ska till fabriken och en till luftprovet. Okay. Någon som kan tänka sig att göra luftprovet. Jag kan ta luftprovet. Okej, okay, då tar jag och Wilhelmina batteriet. Ja, så blir det. Jag sticker då. Jag tar luftprovsväskan. Jag gör det. Har... Vi ses. Jag tror att hon klarar sig. Här. Ja, jag tror inte. Nu kör vi. Ja, du, Ösle. Okej, Signe tar hand om luftprovet vid torget. De andra sticker till fabriken och batteriet. Och inte minst det låsta rummet. Undrar just vad som finns där inne. Jättebra plats att samla in luftprov på. Försök. Försök nu att sätta maskinen så nära som du sen att du bara kan. Okej. Okay. Vad lite läskigt jag lär sig. Lugna ner dig, lugna ner dig. En, två, tre. Ja, det är så bra. Signe, de kan inte känna lukten av dig. Ta det bara lugnt. Försök nu hålla dig gömd. Och sen när den gröna lampan lyser så är luftprovet klart. Ser ni något? Det är zombies där inne. Dörren bredvid ska vara olåst. Se om ni kan ta er in den vägen. Nu finns det en lucka i golvet i foajén. Ser ni den? Ja, visst är den. Utmärkt, bra. Där nere förstår ni finns det en kulvert som tar er till batteriet. Så avled nu med era blodpuddingsbollar. Det är nu ni har chansen att ta er ner i kulverten. Skynda er! Det är bråttom! Det var så fint! De har snart ätit upp sina blodpuddingsbollar! Skynda er! Så! Bollarna är slut! De kommer emot er nu! Skynda er! Hoppa ner!
Kom igen, nu! Hoppa ner, hoppa ner! Okej. Åh, herregud, det var nära ögat. Jag har fått ny information om fabriken ni befinner er i. Den ägs av ett läkemedelsföretag som heter Mediocre. De tillverkar läkemedel och handskas med stora mängder kemikalier. Så jag vill att ni tar det väldigt försiktigt in i fabriken. Rör ingenting om ni inte måste. Var är vi nu ungefär? Ja. Där har vi sprungit nu. Då är vi ungefär där. Vi ska upp. Snabbt. Måste skynda. Var är vi? Var är vi någonstans? Så vi är på omklädningsrum. Nej, vi är på WC. Vad kan toaletten då? Nej, men fortsätt rakt fram. Tänk på tiden. Rakt fram. Ja, det blinkar fortfarande rött och de närmar sig. Jag tror jag måste komma på min plan. De får absolut inte komma i kontakt med maskinen. Oj, oh nej. De börjar närma sig luftprovet. Avled, hitta på vad som helst. De får inte komma i kontakt med maskinen. Jag måste... Jag tror jag vet. Bra gjort. Snyggt jobbat, Sina. Ja, Sinnes uppdrag är verkligen superviktigt. För tänk om det skulle visa sig att smittan är luftburen. Då skulle det ju räcka med minsta lilla vindpust för att det skulle svidas i hela Sverige. Ja, snart hela världen. Och då är det verkligen illa ute med oss allihop. Nej, ska jag inte gå händelserna i förväg. Batteriet! Se hur mycket det är kvar på batteriet. Hälften. Hur många lampor lyser det? Tre rader, det här är inte bra. Nej, det är inte bra. I väskan har ni det nya batteriet ni ska koppla in. Det ska ni sätta in i det tomma batterifacket. Och så hittar ni även en instruktionsbok. Den beskriver hur ni ska koppla om kablarna från det gamla batteriet till det nya. Och det är mycket viktigt att ni följer instruktionerna. En enda felkoppling kan bryta strömmen till staketet och grindarna. Då öppnas de och de sjuka kan ta sig ut ur zonen och smittan spridas. Okej. Sätt huvudomkopplarna i friläge och tryck upp knapparna. Koppla in huvudströmkablarna i batteri 2. Hörde du? Ja, vi måste fortsätta. Fortsätt. Det verkar funka, men lampan blir inte grön än. Ja. Men Signe, vad gör du? Göm dig! Jag hittar ett godispapper. Men Signe, vi har inte tid för sånt här just nu. Göm dig! Det är viktigt att samla på godispapper. Samla? Ja, då måste du lämna ifrån det pappret för rengöring när du kommer ut. Det kan finnas zombiesmitta på det, förstår du väl? Koncentrera dig nu på luftprovet istället. Ja, jag koncentrerar mig. Lugn. Kom igen, då kan du lysa grönt någon gång. Ja! Bra, Signe. Skynda dig nu till Raja och Wilhelmina i fabriken.
på ett i och slå av ett x. Slå på en 3 i. Hörrni, det är någonting som rör sig ovanför er. Men ni fortsätter bara, jag har koll. Tror jag. Koppla den röda kabeln till... Vid från premiär till sekundär. Vid ljud. Sensorerna är ju helt galna. Vad är det som händer? Nej, kolla! Så avretektionskabelbrytare till oss. Hörrni, ni bara fortsätter att koncentrera er på batteriet, så återkommer jag till er. Dra ut huvudströmbrytare 1. Viktigt! Båda måste slås på samtidigt, annars riskerar strömmen brytas och grinden går upp. Nej, nu måste ni ha glömt något. Där andra, vad det nu än var, så är det borta nu. Då kan ni börja mäta batteriet. Jag mäter. Du läser där. Och tänk på att få måtten exakta. Det är jätteviktigt så att vi kan få en exakt kopia av batteriet. Jag vet det. 139. Var är Signe någonstans? Ah, bra. Hon är inne på fabriken. Ser du någonting, Signe? Det ser inte ut som att det är någon här. Bra, bra, bra. Nu vill jag att du fortsätter till det låsta rummet. Det är jättemånga dörrar här vart som kartan. Jag tar fram kartan. Signe, jag vet inte om du har tid med det. Jag ser att någonting håller på att närma sig dig. Jag tror verkligen inte att du hinner, Signe. Göm dig fort. Men det är en rak korridor. Skynda dig ut. Okej, Signe, du är jätteduktig. Nu vill jag att du går in i nästa korridor. Ser du det på kartan? Ja, jag ser. Bra. Jag håller där. Alltså, därifrån. Men det blir inte svårt. Nej, de här signalerna når tillbaka igen. Men vad är det här för något? Vi måste skynda. De börjar stabilisera sig. Herregud, det är ju fullt. Raja, Vilhelmina, packa ihop era väskor. Skynda er därifrån. Nu. Fort! Skynda. Spring. Jag vill att ni springer till det låsta rummet och ni gör det nu. Spring! Går det för er?
alldeles strax framme. Säger du? En zombie som ligger och sover på skrivbordet. En sovande zombie? Det var konstigt, det har jag aldrig hört talas om. Ja, men sätt upp kameran nu så jag kan se vad som är där inne. Ja. Där kan vi sätta upp kameran. Bra. Håll i den. Jag måste skruva först. Jag måste skruva dem. Men jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Wow, det här är ju ett helt arkiv. Det är helt fantastiskt. Det måste ju vara Mediokers, läkemedelsföretaget. Bra, här borde vi hitta all information om vad som har hänt i fabriken. Perfekt. Men okej, det har vi inte tid med nu. Så upp med nästa kamera, snabbt. För det här gurglet som skyddar er, det är snart slut. Åh, vad bra, bra. Nu tar ni er fort ut till bron. Men var försiktiga, jag ser på mina skärmar att det är full aktivitet. Det är full aktivitet i fabriken. Och ni får absolut inte fastna där inne. Utan fungerande gurgel. Sätt fart. Spring. Kände igen henne. Irene Kreuzberga, en av Europas smartaste, med ett IQ på över 300. Så tydligen har hon jobbat som chefsforskare på Mediocre det senaste året. Och nu har hon gått och blivit zombiefierad. Nej, men herregud, vad synd på denna fantastiska hjärna. Nej, men stackars Irene. Det här är SVT News som sänder live ifrån Öselebron. Och vi väntar alltså nu på att insatsstyrkan, att barnen ska komma rusandes över bron med proverna. Och här står även institutet som ska ta emot proverna och köra dem med ilfart till just institutet. Institutet, norra Europas mest moderna forskningsinstitut, och de är framgångsrika med att ta fram mediciner för virus och bakteriella sjukdomar. Proverna kommer sedan läggas i maskinen. En maskin som utvecklats enbart för att få fram zombiebotemedel. Den är direkt importerad från Japan där de har haft stora problem med utbrott det senaste århundradet.
Och då ska vi se hur det går. Barnen borde komma här springandes i vilken sekund som helst över bron. De borde alltså varit här nyss. Kom igen, spring! Jag ser dem springandes på bron. De är på bron nu och de närmar sig med stormsteg. 10, 9, 8, 7, insatsstyrkan. Kom hit, kom lite närmare. Du ser helt slut ut. Ja, jag är helt slut. De är snabba och då måste man vara snabb. Då blir man trött och slut. Det är helt okej, ni har tid nu att andas. Hur gick det för dig tycker du? Det var jättejobbigt, jag blev nästan tagen. Han säger att han blev i princip tagen. Och det var oerhört nära att han blev fast. Var det tillräckligt dramatiskt? Ja. Det var bra att det var ett arkiv vi hittade. Det kan ge oss värdefull information. Luftprovet väntar vi besked på. Batteriet kommer jag sätta mina bästa mannar på att göra en kopia av. Insatsstyrkan måste jobba snabbare med att ta fram prover. Annars hinner vi inte hitta ett botemedel. Jag räddar de stackars Öselborna. Inga indikationer på zombiesmitta i luftfiltret. Men det var ju bra. Då är det inte luftburet. Men i godispappret fick vi mycket bra information. Godispapper? Ja. Det måste ju ha varit en zombie som slickade på det. Och det innebär att vi måste in i zonen och ta fler kroppsprover från zombies. Om att vår statsminister Stefan Löfgren förts i ilfart till institutet. Vad det här innebär, det vet vi inte. Men om vi befarar det värsta så kan det vara så att hon har blivit sjuk. Och det vi vet, det är att han faktiskt besökt Ösele precis innan det stora utbrottet. När han invigde läkemedelsbolaget Mediokers nya byggnad. Det här är inte sant. Det här händer inte.